Äntligen har Allsvenskan dratt igång. Men inte bara Stare, Melke Michel, Persson, Haglund, Thelin eller för den delen Norling som ska ha rätt att leda ett allsvenskt lag. Med Simors manager Allsvenskan har även du chansen att handplocka och leda ett allsvenskt lag under den hetaste säsongen någonsin. Och så här gör du. Surfa in på managerallsvenskan.simor.se och klicka sen, inte helt oväntat, på registrera dig nu. Här finns två alternativ. Antingen registrerar du med Facebook genom att trycka på logga in med Facebook. Vill du inte det så går det alldeles utmärkt att fylla i alla uppgifter som efterfrågas och fortsätt sen genom att klicka på börja spela. När ditt konto är registrerat är det dags att välja ligaform. Väljer du ligaspel premium har du chans att vinna finare priser än om du väljer vanligt ligaspel. Det är dessutom färre deltagare i premiumligan, vilket såklart ökar chanserna för en toppplacering. När du gjort ett val är det dags att handplocka ditt lag som ska bestå av 15 spelare. 2 målvakter, 5 försvarare, 5 mittfältare och 3 anfallare. Men kom ihåg att hålla dig inom din budget på 100 miljoner kronor. När du fyllt din trupp väljer du vilka som ska få förtroendet i din startelva. Hur den formeras väljer du genom att dra in spelare från bänken till plan och släppa den på den spelaren du vill byta ut. Och det går även att göra tvärtom, det vill säga dra en spelare från plan och släppa den på bänkspelaren du vill ha in. Byter du exempelvis en försvarare mot en mittfältare ändras spelsystemet därefter. Du kan däremot inte skifta till något annat spelsystem än 3-5-2, 3-4-3, 4-3-3, 4-4-2, 5-3-2, 5-4-1 eller 4-5-1. Mycket siffror, men du kommer att hänga med när du provar. Välj sedan en kapten och en vice kapten. Kaptenen får dubbla poäng. Och skulle din kapten mot förmodan inte spela, ja då hoppar binden över på vice kaptenen. Precis som i vilket lag som helst. Ändringar i laget kan göras mellan omgångarna och ända fram till en minut innan avspark i den första matchen varje omgång. När det är kan du se i nedräkningsklockan på första sidan. När du är nöjd med ditt lag verkställer du alla ändringar genom att gå med i ligan. Nu är du med i det stora ligaspelet. Men vill du och dina kompisar skapa en egen liga så går det såklart också väldigt bra. Lite längre ner på startsidan gör du detta genom att klicka på skapa din liga nu. Välj ditt namn och anslut ditt lag. När du gjort det är det hög tid att bjuda in dina vänner genom att kopiera länken och skicka den till alla du vill ha med i din nya liga. Under säsongen håller du koll på ditt lag och dina ligor under din sida. Din sida är hjärtat till hela managerallsvenskan. Det är även här du gör dina ändringar i ditt lag och ligor under säsongen. All övrig info kring spelare på poäng, värdeökning, byten och allmänna spelregler finns här uppe på hur man spelar. Allsvenskan drog igång den 1 april. Nu är det hög tid att dra igång managerallsvenskan. Vem är Sveriges bästa manager? Jag tror att det är du.